Jag heter KG Vanguard. Jag har jobbat en hel del åt fackföreningsrörelsen. På senare år så blir det allt mer föreläsningar om det jag kallar för ordning och jämlikhet. Nu ska jag prata skatt. Hur fungerar vårt skattesystem? Sänk skatten så det blir mer att leva för. Har du hört? Mm. Hur såg ekvationen ut? Har du sett någon ställa upp en ekvation som visar att sänk skatt ger mer att leva för? Har du sett? Nej, just det. Du har ju inte det. Varför? sänk skatt till inte mer att leva för. sänk skatt omfördelar. Man kan få mer i plånboken. Men välfärd som ska konsumeras måste finansieras. Om vi inte gör det via skatten, hur blir det då? Det finns 200 länder i världen. Ha med dig det när jag pratar. Hur ser det ut där? Varför ser det ut som det gör? Vi har en bra modell. Jag ska beskriva vårt skattesystem. Det är bara rundgång i skattesystemet. Det är det inte. Vårt skattesystem bygger på den enkla principen av var och en efter förmåga till var och en efter behov. Skatten ska omfördela enligt tre parametrar. Rik fattig, frisk sjuk, över tid. Det är de tre omfördelningsparametrarna som skattesystemet har. Rika ska betala mer. Då går det inte att införa jobbskatteavdrag 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ta bort fasteskatt, arvsskatt, gåvoskatt, förmögenhetsskatt och nu också värnskatt. Som i kirurgisk precision gynnar de som har det bäst. Det funkar inte. Lägre skatte ger inte högre skatteintäkter. Det är trams. Rika måste betala mer. Vi måste omfördela, vi måste bära åt varandra. Det andra är att sjuka ska ha rätt till ett regligt liv. Tycker du det förresten? Ska man som sjuk ha rätt till ett regligt liv? De allra svåra sjuka, de 3-4% procent allra svåra sjuka. Människor som är så dumma som låter sig födas med ett livslångt handikapp. Blir överkörd av en buss och råkar överleva. Som lever sina liv instängda i sin egen kropp. De kan inte äta själva, de kan inte klä sig, de kan inte tvätta sig, de behöver hjälp och stöd, har de inte nog ändå. Är inte vi som har sluppit detta helvete skyldiga att faktiskt betala för ett regligt liv? Då kostar det. Den tredje och sista, omfördelningen över livscykeln. Du ska betala din egen välfärd. Var ska pengarna annars komma ifrån? Vi omfördelar över livet. Jag, ska, jag har gjort en förenklingsmodell över hur vårt skattesystem fungerar. Det ser ut så här. Ser ni det där horisontella sträcket? Det här är mitt liv. Det är inte så variationsrikt, men jag ska exemplifiera med mitt liv om hur skattefinansierad välfärd har påverkat mitt liv. Jag började den här berättelsen 1985. Skälet till det är att då föds min äldste son, Mikael. Hur är det i Sverige? Jo, då har alla barn rätten att födas av en far som har gått psykoprofilakskurs. Jag gick kurs för att jag skulle ha en viktig uppgift när Mikael föddes och det var att ta djupa, lugna andetag. Och då höll jag på med 16 timmar tills de skrek åt mig att hålla käften med mitt flåsande. Och det, men det är väl lite tacken Men det är klart att man ska vara med när ens barn föds. Det går inte att komma dragandes med att man har killmys och fotboll just ikväll utan det är klart man ska vara med. Och då hade jag en viktig uppgift och det var att andas. Det gick så där. Men vad hände med Mikael då? Ja, men livet rullar ju på. Här borta någonstans så var han 16 år. Då säger lekarna att örat är så skadat på Mikael. Hans öra transporterade inte ut smuts som det skulle. Så att eh, det behövde opereras för att Mikael inte skulle få ett livslångt handikapp. Men, säger läkarna, det är, en, det är en ganska knepig operation. Den är allvarlig. Vi kommer inte åt örat utifrån. Vi måste borra oss in här för att återbygga örat inifrån. Det är en operation som kommer att ta fem, sex timmar att genomföra. Det finns risk för komplikationer. Ansiktsnerven går här. Det finns andra delar här inne som man är mer eller mindre rädd om. Vi diskuterar jättemycket hur vi skulle göra. Men vi bestämmer oss för att Mikael ska opereras. Jag följde med Mikael in, Huddinge sjukhus. Vi förbereder oss uppe på salen så gott det nu går. Man kommer att hämta mitt barn, kör ner honom till operation. Söver honom och säger att nu är det dags för mig att gå. Vad känner man? Hur tuff är man då? Man har lagt sitt barn på operationsbord, de ska borra i huvudet, hålla på där i 5-6 timmar. Är man tuff? Nej, det är man inte. Men det fanns en trygghet. Vi kände det både mamma och jag, att de kommer att göra vad de kan. Inget schackrande om klass, betalningsförmåga eller försäkringar. De skulle göra vad de kunde för att den här grabben skulle bli bra. Och en dag var han bra. Det lyckades. Men så är det ju inte överallt. Har du sett Sicko och Michael Moore? Nej, men titta på den. Michael Moore gör populär populärdokumentärer. I filmen Sicko så tittar han på det amerikanska försäkringssystemet. Han tittar inte på de allra fattigaste, som omfattas av någon typ av Obamacare. Nej, han tittar på medelklassamerikanen som är fullvärdesförsäkrad på en marknad som är garanterad bästa möjliga vård. I filmen så är det en brandman, jag kallar honom för Dave. Han har fått en svår form av kranser. Lekarna ger dem jättelite hopp men säger att kanske, kanske kan vi bromsa, hindra sjukdomen genom en benmärgstransplantation. Men det är bråttom, vi måste ha fram en donator, det måste matcha perfekt. De åker hem. De börjar söka donatorer i familjekretsen. Skälet till det är ju att matchningen är som störst, att det ska funka. Det visar sig att egen bror har rätt förutsättningar att donera. Brodern säger, ja visst. Vi gör det. De åker tillbaka till sjukhuset med den här glädjande nyheten. Lekan dröjer med svaret och säger I'm so sorry, jag är så ledsen, det blir ingen operation. Det blir ingen? Varför det? Du sa ju att om vi hittar en donator i matchar så var det värt att... Det är inte det. Vadå inte det? Det är ju inte det. Försäkringsbolaget har sagt nej. Hans hustru är med i filmen och hon går fullkomligt i taket nu och säger, vad i helvete? Kolla här, Försäkringspapperna visar. Här står att vi garanterar garanterade bästa möjliga vård. Det där kan ni inte ta med mig, säger läkaren. Det där är ju någonting som ni måste ta med försäkringsbolaget. Men för helvete, det är ju en process på flera år. Då hinner min man hon vittnar ju som sagt i filmen, Hon kommer hem så söker hon dig. Ropar på honom hemma, han svarar inte. Och så ser hon att det är låst i badrummet och där sitter han nu och gråter. För nu vet han att han kommer att dö ifrån sin familj. Han hade en försäkring som garanterade honom bästa möjliga vård, men han fick inte chansen. Vad är det vi håller på med? Vad är det som händer här? Riskkapitalbolag som driver sjukhus. Hela vårdavdelningar på Södersjukhus här i Stockholm där jag bor I privata försäkringspatienter. Gå före. Vilka då? Det finns ju inga andra än oss som går före. Look around the world. Hur kommer det att funka om vi tillåter det här? Om vi tillåter det att fortsätta? Tillbaka till Mikael då. Jag dag sa de att nu är Mikael bra. Ja, jag protesterar lite grann för att han inte lyssnar. Men, ja, men det är jättekul. Jag är jätteglad att, han, att det lyckades. Nu ska jag gå över och generalisera. Eh, den här modellen, 2040-20. 20 år i början så är man samhällsekonomiskt tärande. Alltså vården, skolan, omsorgen finansieras av skatten. Ja, vi vet att några kan betala. Vi vet att några har råd. Men vi tar ut skatt, vi omfördelar skatten så att vi kan garantera alla ungar en bra start i livet. Inte ens arbetarungar ska ner i gruvan. Vi omfördelar och betalar en stor del av de första 20 åren för att kunna garantera alla detta. Vad händer sen då? Ja, man kan förvänta sig ungefär 40 år av slit och släp. Vad händer efter de där 40 åren? Då blir man pensionär. Hur länge är man pensionär? Det är man tills man dör. När gör man det då? Ja, när vi tog pensionssystemet igång i tiden då la man pensionsåldern två, tre år innan arbetarklassen hade vett att dö. Men det är liksom struntar folk i nu och lever på som ingenting har hänt i typ 20 år. Trevligt kanske? Absolut. Men kostsamt. För så här fungerar systemet. Omfördelning över livscykeln. Här har vi våra inkomster. Det är här vi jobbar. Inte här. Inte här. Här! Vi har inte stora kapitalinkomster, utan vi, vi jobbar ihop under de här 40 åren. Då ska vi göra tillräckligt med avsättning så att det räcker för investeringsperioden och avvecklingsperioden. Vi omfördelar våra inkomster över livscykeln. Och då kan man ju säga att det är någon typ av rundgång i skattesystemet. Vem tjänar på det här? Är det här en bra modell? Oh. Alltså långt in i borgerlighet. En klar majoritet av svenska folket tycker att ja men det här är ett bra system. Den här generella välfärden, när man omfördelar med skatt, det är, det är bra. Men måste det kosta så mycket? Och Då måste man fråga sig, hur mycket måste det rimligen kosta om man ska ha skattefinansierad välfärd? Om jag lever halva livet och de skatteavsättningar som jag gör här, om jag då vill ha likartade levnadsbetingelser över hela resan. Vilken skatt, vilken skattekvot eller skattetryck behöver man då ha? Alltså skattens andel av BNP. Ja, det behöver ligga på runt 50 procent. Men kom ihåg, nationalekonomi är ingen absolut vetenskap. Det finns ingen som kan säga att det måste vara exakt 50 procent. Men ungefär här måste det ligga. Vilken skattechock! Här låg vi innan rejset med jobbskatteavdrag och etc kom igång i, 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 i mitten av 2000-talet, eller 2007 och framåt. Då låg vi här. Då hade vi en fastighetsskatt. Då hade vi en bredare skattebas för att kunna finansiera vården, skolan och omsorgen. Vem tjänar på det här då? På debatten låter det som att det var ju ingen som tjänade på det där. Sänk skatten så man får mer att leva för. I själva verket var det så här när resan hade gått till sitt slut så hade sju av tio fått tillbaka mer i skattefinansierad välfärd och transfereringar än de man skjutit in i systemet. 70 procent! Hur ska de kunna tjäna på sängskatt? Ingen Ingenstans, eller någonsin, har ett sådant skattesystem fungerat. Alla länder har ju förstås inte generella välfärdssystem. Man brukar prata om tre beskattningsmodeller i västvärlden. Norden, generella välfärdssystem, skattekvot, runt 50 procent. Europa, korporativa beskattningsmodeller, korporationssamverkan, alltså samverkan. Alltså man löser fler utav välfärdstjänsterna utanför samhällsansvaret, ofta kopplat till anställningar. De korporativa systemen har en skattekvot som ligger på cirka 10 procentenheter lägre. Och så finns det rent liberala beskattningsmodeller. Storbritannien, USA och så vidare. Exempel på det. Då kan ju skatten vara 30 procent eller ännu lägre. Men om vi nu ska anpassa svensk beskattningsnivå till genomsnittet inom EU som det krävs, hur kommer det rimligen att påverka vårt samhälle? Jag var själv med och tog fram en skrift som heter Ojämlikhet skadar allvarligt dig själv, dina barn och landet du bor i för, för cirka tio år sedan. En, en skrift på, på 20 sidor där man enkelt kan se att jämlika samhällen är bättre att leva i. Jämlika samhällen är inte bara bra för för fattiga människor, det blir bättre för alla. I princip alla mätbara parametrar visar att jämlika samhällen är och utvecklas bättre. Men vi ökar ojämlikheten i en rasande fart. Ja, men här blir, här blir det nog bra. OECD, Världsbanken, en rad forskare nu varnar Sverige för att det går inte att fortsätta den här resan. Det blir ingen jämlik skola. Det blir ingen jämlik vård eller äldreomsorg. Vi har privatiserat, vi har sålt ut det mesta av det som vi en gång ägde och förvaltade tillsammans. En gång i tiden var vi överens om att vård, skola och omsorg skulle skattefinansieras. Det skulle vara fredat från, från marknadens krafter. Men nu, nu är det riskkapitalbolag som driver de här verksamheterna. Vi har skolor på religiös grund, med vinstintressen och fejkade betyg. Och vi låter det fortsätta. Hur är det rimligt? Där är vi nu. Och vi är på väg mot någonstans. Vi fortsätter ju privatisera. Vi fortsätter att avreglera. Vi fortsätter att sänka skatterna. Senast försämringar i LAS. Det ska bli ännu sämre på arbetsmarknaden och man sänkte skatterna för de allra rikaste genom att ta bort värnskatten. Det var alltså med, med kirurgisk precision så skattesänkningarna skattesänkningar till de som redan hade det allra bäst. Men om vi inte reagerar på det här, om vi fortsätter, vad kommer rimligen att hända? Och nu blir det lite spekulation. För jag tror följande, att kommer vi att anpassa vår beskattningsmodell till genomsnittlig europeisk modell, så kommer några att få betala. För förra gången vi sänkte skatterna så var det inte gratis. Vi tog ett par hundra miljarder ifrån sjuk och arbetslöshetsförsäkringar till att använda till skattesänkningar. Det är inte okej. Okay. Det var inte okej. Okay. Det är inte okej okay. att arbetslösa inte får en skälig ersättning när de förlorar jobbet eller att friskriva dödligt sjuka människor för att de kommer bort från utanförskapet. Det är inte okej okay att ha ett sådant system. Men det kommer inte att räcka för kommande skattesänkningar. Utan då måste man söka nya områden. Och då säger jag, jämför vårt land med övriga europeiska länder om vi nu ska ha samma skattesystem som dem. De har korporativa modeller som ligger cirka 10 procentenheter lägre än oss. Hur ser det ut där? Alltså det, är, det är liksom ingenting som man bara kan liksom fundera över, för så är det ju idag. Hur ser det ut med föräldraförsäkring? Hur ser det ut med barnomsorgen? Hur ser det ut med äldrevården? Vem kommer att få ta hand om det här? För Jag tror att vi kommer att få dra ner på föräldraförsäkring. I Sverige kan man vara hemma i 18 månader. Vilket annat europeiskt land har det? Vilket? Man brukar prata om man ska ha handlingsplaner eller roadmaps för att man vet vad man ska. Ja, men om vi ska dit, är det inte rimligt att titta på hur det ser ut dit vi ska? Hur ser det ut med föräldraförsäkringen? Hur ser det ut med, med, med förskola? Alltså I London kan en förskoleplats kosta 10 000 15 000 kronor per barn. Den biologiska klockan tickar. Vi ska ha barn, vi vill ha barn. Och då, med detta valfria system när familjen väljer själv. Hur kommer det att bli? De kommer ju inte ha råd med en arbetarlön och betala kanske 20 30 000 kronor för, för två barn på förskolan. Är det så vi ska ha? Säg det då! Nästa område där jag tror att det kommer drabbas är här. Äldre. Kommunal hemtjänst, serviceboende, trygghetsboende, hjälp och stöd på ålderns öst. Det finns ju här. Kanske inte alltid som man önskar, men det finns även för arbetarklass. Hur ser det ut i Europa? Alltså, låt oss vara ärliga. Ta en ärlig diskussion. Hur ser det ut för sådana som oss? Hur kommer det rimligen att bli här om vi inte står upp för omfördelning? Att vi bär efter förmåga? Det borde ju inte vara helt omöjligt att göra det här begripligt och ha en sansad diskussion om om, om vilket samhälle vi ska leva i. En sak till. En sak som är överordnad. Klimatet. Det här är viktigt. Men kom ihåg en sak. Det skapas inga jobb på en död planet. Det finns inga välfärdssamhällen på en död planet. Sverige, perioden 2070 till 2100, då kommer medeltemperaturen i Sverige att ha ökat med 5-7 grader. Nederbördsökningen förväntas vara 40 procentiga. Vad tror du kan växa här då? Hur tror du det ser ut? EU har utlyst klimatnödläge. FNs generalsekreterare varnar för kollektivt självmord om vi inte agerar nu. 11 000 forskare från 153 länder varnar, vädjar. Men vi kör på. Det kommer nog att ordna sig. Det är sex år till vi passerar gränsen för koldioxidutsläpp som vi aldrig fick passera. Hur kommer det att vara? Hur kommer det se ut? Vem ska lösa det här? Jag tror du att det är Greta som ska fixa det här åt oss? Det är våran uppgift. Det är vi som måste ta ledartröjan. Det är vi som måste hålla ihop det här. Jag ska avsluta det här med att citera en, en ung flicka. Hon säger det så klokt. Det finns många andra goda tyckanden i den här skriften som heter Dela lika som gavs ut 98 av Unga Örnar. Men hon säger det så bra, för hon säger så här. Våga säga vad man tycker. Jag tror att vi behöver fler kvinnor i vårt parti. De kanske bryr sig mer om svältande, sjuka, rädda och hemlösa barn. Fast det är inget fel på män för det. De gör så gott de kan. Det har jag försökt. Excellent.